Tjenare! Idag ska vi laga fisk på stekhällen. Låter det intressant? Häng med! Ja, vi ska köra lite fisk då. Då steker vi på fisken lite snabbt. Jag var faktiskt nere i sjön här nere och fiskade upp de här fina ishavstorskarna. Nej, det var nog i frysdisken jag fiskade faktiskt. I alla fall, vi steker på dem och gör en dill tomatsås med lite citronpeppar. Kanongott. Serverar vi med lite potatis. Det är ju så smidigt att laga mat på stekhäll. Vi kör båda ringarna där. Salt, lite peppar. Vi ska ha en kruka med dill. Lägger vi här. Citronpeppar. Det är en fantastisk krydda. Kör vi lite krossade tomater. Jag börjar faktiskt som så att jag hackar upp dillen här. Vi kör ner hela stammen och alltihopa, det ger smak. Här har jag faktiskt gjort ett vandringsrecept på en gång. Jag lägger faktiskt en länk uppe här så får ni se på den. Ni som vill se på vandringsmat också. Det kommer komma lite mer vandringsmat. Det har varit lite dåligt med den varan nu på ett tag. Men det kommer att komma. Men det var också folk har önskat stekhällsmat också. Så att då får vi ju försöka göra alla tillåts. Dra ner värmen så den är väldigt låg. Få med lite salt. Lite peppar. Och lite citronpeppar. Det ska vara ganska mycket citronpeppar i den här rätten. Det gör väldigt god smak till det hela. Den här lagar jag väldigt ofta inne på spisen och då gör jag denna i en kastrull bara. Man behöver inte steka fisken egentligen. Jag ska ta den sidan istället. Kommer lite mer peppar då. Så, och lite mer salt. Så slänger vi dillen. Fisken är ju nästan färdig nu. Så. Sen kör vi en paket grädde, 5 deciliter. Och sen är vi på stekhäll, men då går det åt extra. Så vi tar en rejäl skvätt med mjölk. Annars brukar jag ha hälften.
Sen har vi här till att reda det sen. Det har jag bara vanligt vetemjöl. Och detta kokar in bara. Sen är maten klar. Det blir lite smulrigt av fisken, men det gör inget. Lite mer citronpeppar. Nu tror jag det blir bra. Stänger av den yttre ringen. Den går med den inre bara. Så drar vi på lite utan den här blandningen så får det koka upp med detta. Vi börjar med hälften. Jag har bara vatten, 4 matskedar vetemjöl. Då får vi se när det här sätter sig, om vi behöver mer eller inte. Där sitter den. Fantastisk. Ni som undrar, det kanske kommer lite rök framför kameran emellanåt. Jag håller på att göra en film till parallellt med denna. Den får ni hålla utkik efter. Det är när jag gör en pulled pork på grillen. Kolla efter den sen. Nu kokar det redan här. Det går så fort att laga mat på stekhäll. Det är det som är så fantastiskt. Jag vill ha den lite fastare. Då slår jag i lite mer utav den här mjölblandningen. Då blir den nog perfekt. Då skrapar vi ner det här goda som är från sidorna. Något tjockare vill jag ha den. Sådär. Där har vi den. Stänger vi av där. Sådär. Då var jag inne och hämtade ett par goda potatisar jag har kokat. Då har vi då det här. Där har vi några större fiskbitar. Så. Ja. Vilken härlig torsk. Ja, då ska vi provsmaka om det här är lika gott som det ser ut. Det här brukar vara väldigt gott. Då har vi lite potatis, lite fisk där, lite sås.
Mm. Åh. Så gott. Det fina med fisken är att den behöver ju nästan bara studsa i pannan sen är den klar. Fantastiskt gott. Mm. Jag tar en tugga till. Sen får jag äta färdigt där inne med den övriga familjen. Gillar det ni såg, tryck på en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och ni har det bra till nästa gång. Så syns vi i nästa film. Hej hej!